Äntligen är dagen här. Neonljusets återkomst, fast i uppdaterad LED-version. Vi har tagit in ett kit här med två stycken 117 cm rör och två stycken 91 cm rör. Och det är ju färdigt med kablar och kontrollbox. Det har 18 olika färger man kan ställa in. Du kan ha 12 olika lägen på hur det ska blinka eller lysa. Du kan även ställa in det så att det blinkar i takt med musiken. Och som sagt, allting är plug and play. Du har långa bra kablar för att kunna dra in till kontrollboxarna och koppla in det då. Dessutom får man med en liten fjärr då som du kan styra hur det ska blinka, vilken färg, på och av, hastighet. Så att det är ett riktigt nice och schysst kit. Och det finns ju även ett liknande kit då för interiören. Så det är 4 små såna här rör då med lampor i. Och med färdiga kontakter, en kontrolldosa. Och även den då går att få så att den spelar och blinkar i takt till musiken. Och båda de här kitterna de kan ni köpa på vports.se. Som vanligt med väldigt snabb leverans. Tack för att du tittade. Ha en bra dag.